Vilken vackra du fick alltså. Ja, helt underbart. Kan ha att göra med din fantastiska energi. Det. Jo, inte vad blir. Nej, vilken energi. Vilket energi. Tack så mycket. Ja, häftigt. Du, jag har hört rykten om att du faktiskt har fyllt 18 nyligen. Ja, eller jag fyllde 18 i april. Ja, i år alltså. Det är ju fler än nyligen. Ja, det är det. Det är en stor siffra. Absolut, det är inte så siffra. Ja visst, nu är du plötsligt första vuxen. Ja, jag kände mig som mest vuxen förra veckan sedan tog jag körkort. Nej, det är så. Tack så mycket. Då kände jag mig också, och igår hämtade jag körkortet. Jag såg helt livrädd ut på kortet. Jag vet, det var en gång lite mer sedan. Var du rädd när du körde upp då? Jag tror inte att jag avstannade, men min pappa körde förbi mig en gång och han sa att det skulle se. Fast det var bara en bra väg också. Ja, men det är bra. Man ska vara lite på att fokusera. Vad häftigt alltså. Jag vet en massa grejer om det. Jag tycker du är helt fantastisk. Tack så mycket. Du sjunger så sjukt bra också. Hur kan du sjunga så bra? Oj, tack. Vilken svår fråga. Hur det gick till? Jag övar bara jättemycket. Jag tror övningar. Det är det som är hemligt. Ja. Ja, det är coolt. Men jag har tryckt den också. Du är programledare också. Ja, det har blivit. Jag har inte börjat sända sen. Nej. Men vi spelade in i somras. Wow. Ett barnbundsfilipodbidrag som kom på barnkanalen. Det ska börja i... Oj, nu är det inte exakt vad jag tror att jag har det här. Någon gång i december. Någon gång i december. Ja. Alltså det är väldigt snart ändå. Ja. Men jag håller utkik efter Bulldog i december på barnkanalen. Jag tror att det blir bara kul. Ja, det var jätteroligt. Jag förstår det. För du har, alltså du får åka omkring hur mycket som helst och göra hur mycket det som helst. Så vi är jätteglada att du kom till Tyresö och sjöng på den där barnkanalen. Ja, jag var här en gång innan, fast det var 2008. Ja. Det är jättekul att vara här igen. Ja, men det är grymt. Men det får en Tyresö applåd. Det är bra. Ja, det är. Tack så mycket. Tack. Jag vet till dig, och det är det här. Du har alltså släppt ett Greatest Hits-album. Ja. Wow. Hur sjukt är inte det? 18 år har släppt ett Greatest Hits-album. Ja, det känns ju jätteroligt verkligen. Det är så otroligt. Det har ju med din begåvning att göra förstås. Tack. Är man så här fantastisk så får man göra sånt här. Hörrni, jag är glad att du håller i min hand. Jag antar att jag också vill göra det, för det finns så mycket bra grejer här. Och dessutom fyra nya låtar, och sen så finns det lite akustiska versioner också. Häftigt. Missa inte den. Amy kommer alltså sätta sig här ner nu. Signera sitt nya album så du kan träffa henne face to face. Men då går man runt så här, och så kommer man liksom den vägen och möter upp. Tack! Fantastiskt bra jobbat, en femma. Ja, tack så mycket. Lycka till och kör!